Alltså jag fick faktiskt jättemycket redigerat. Jag blir färdig med en hel vlogg. Och det är vloggen som ska upp på söndag. Och det är den här vloggen när jag är och tittar på kattungarna. Och det är också den sista vloggen ni ser innan ni ser den här vloggveckan som ni tittar på just nu. Men jag ska bara få i mig lite lunch här. Och sen så ska jag och Sebbe dra till gymmet. Jag ska köra lite exfoliering på mina armar innan jag ska duscha. Alltså, fy vad det är kallt. Den här från The Ordinary är det som jag använder. Jag lägger den här på armarna. Jag har slarvat lite med exfolieringen här. Så jag tänker köra en liten aggressivare sort då. Du ser det lite roligt TikTok. Okej. Okay. Jag fattar inte. Men musik låter så nu. Ja. Han har så bara, vi går inte höra. Oj. Nej. Nej, den är så fin. Fan, den är nytvättad också. Jävla typiskt. Vänta, jag har inte svettat sig hår, va? Vad sa du? Jag har inte svettat sig hår, va? Hur fan ska jag veta det? Jag tror inte det. Du ser, jag har inte svettat sig, nej. Det ser ju inte äckligt ut, nej, men då... du kan ju tvätta dig imorgon. Ja, det var jag fick. Innan vi ska på date. Det här ser inte så fast ut. Det ser jätteäckligt ut. Jag tror jag ska låta det här sitta på typ en kvart. När Sebbe har duschat färdigt så hoppar jag in och håller av det här. Jag smörjer in mig med den här som jag visar som jag köpte på apoteket för ett tag sedan. Jag försöker alltid så här smörja in kroppen så fort som möjligt när jag kommer ut från duschen. För att kunna låsa in fukten från vattnet. Så att huden liksom aldrig hinner bli torr. Jag tycker det hjälper väldigt mycket med att försöka motverka att min hud blir ännu torrare liksom. Jag ska faktiskt ta och göra fotbad. Det var ett tag sedan jag gjorde det. Så jag tänkte jag skulle lyxa till det lite med fotbad idag. Jag ska ha mitt fotbad här för att jag håller på att kolla på Lost på datorn. Jag tycker om att fila fötterna med ett sånt här block. Sen så kommer jag smörja in med den här Cracked Heel Repair från CCS. Och efter det på med ett par strumpor så att krämen får gott sig på fötterna liksom. Och så att jag inte kladdar runt fotkräm i hela hemmet. Jag ska ta och ge mig själv en manikyr också, så jag har plockat fram min UV-lampa. Jag tänker att jag ska lägga en bas med så här genomskinlig gellack så att där är liksom en skyddande yta och sen så att mitt nagellack håller, för att
naglar kollar inte på mina naturliga naglar. Sen så ska jag använda det här nagellacket från Isadora. Jag tycker det här är sån himla fin färg. Den säljs inte mer. Så ja, det spelar ingen roll vad det är för nagellack, för det går ändå att köpa någonstans. Men det är lite så här vitt med genomskinligt liksom. Jag tycker det ser väldigt fräscht ut. Jag la ju på det här typ lite genomskinliga nudfärgade lacket häromdagen när jag inte orkade fixa mina naglar. Men nu så ska jag göra det här ordentligt så att jag har någonting som är lite mer hållbart. Men jag behöver bara ta bort det här först. Vi äter fortfarande den här maten som jag lagade häromdagen. Den är jättegod. Jättegod. Jag har fått några frågor om, alltså typ gymmet, eller så här gymrelaterade frågor, typ vad jag tränar och liknande. Och alltså, jag kommer inte så här att fokusera på träningscontent här på min kanal, för att jag kan vara helt ärlig med att säga att träning är det tråkigaste jag vet. Jag har inget intresse i någon form av fysisk aktivitet, höll jag på att säga. Det är inte riktigt sant, men alltså så här, träna är verkligen det tråkigaste jag vet. Och jag gör det endast för att jag vet att det är bra för hälsan, men liksom jag tycker det är skittråkigt. Och jag får aldrig den här känslan som andra får, att de liksom mår bra efter träningspass. Alla säger alltid så här bara, ja men det är tråkigt innan, men du går dit där och sen efteråt så känns det bra och du känner dig glad och du får massa endorfiner och bla bla bla. Alltså det har aldrig hänt mig i hela mitt liv. Kommer troligtvis aldrig hända heller. Jag är väl något unikum på den fronten. Alltså vi brukar gå till gymmet 3 dagar i veckan. Jag tycker det är ganska lagom. Nu under Sebbes semester har vi gått 5 dagar i veckan. Och det känns inte som det är så hållbart, alltså i längden. För att det är svårt att hinna med allt annat som man vill hinna med på en dag. Jag styrketränar endast. Det är det enda jag gör på gymmet. Alltså nu när vi kör 5 dagar i veckan så brukar jag köra varannan dag ben och varannan dag överkropp, armar / bålstyrka. Vi tappar rösten. Bålstyrka. Och vi brukar vara på gymmet i typ 1,5 timme, 2 timmar. Och det är väl det. Alltså jag har ju insett det. Alltså så här, jag har väl typ vetat det hela tiden, men jag har inte velat inse det innan, är att alltså jag kan inte gå på promenader för att det fuckar min rygg så jävla mycket. Jag har ju haft, alltså jag har haft olika perioder nu, eller så här, hela livet har jag alltid haft ont i ryggen, men inte så att det har liksom så här typ gjort mig sängliggandes. Men de senaste typ 5 åren så har det hänt några gånger att det liksom har blivit så pass dåligt. Och alltså det triggar så mycket av promenader. Så jag har lite så här fått inse att okej, promenader är inte motionsformen för mig. Jättetråkigt, för att jag älskar att gå på promenader. Jag tycker det är väldigt avslappnande och jag tycker om att vara ute i naturen och sånt här. Men ja, alltså min rygg pallar inte med det. Och det är alltid efter en promenad som min rygg blir dålig. Alltså om jag skulle gå ut och ta en promenad nu så vet jag att jag får ont i ryggen när jag kommer tillbaka. Så jag får lite så här inse att okej, jag kan inte motionera på det sättet. Och det är inte så konstigt att jag har haft så ont i ryggen som jag har haft. För att innan har jag liksom så här gått på promenad dagligen. Och det har verkligen fuckat min rygg. När jag styrketränar så
alltså får jag inte ont i ryggen. Så det passar ju liksom som en bättre motionsform för mig, för att jag får liksom inte ont efteråt. Det hjälper ju även till med ryggen liksom, men det, alltså jag får så pass mycket problem när jag promenerar att det hjälper liksom inte att så här träna upp ryggen på något sätt och sen så är jag fri från smärta, utan det ligger mycket i att typ mina ben är olika långa och jag går dumt och jag har dålig hållning. Alltså så här, det är mycket bakom som gör att min rygg blir fackad. Så ja, men det i alla fall summan av kardemumman är att gymmet är liksom, styrketräning är mycket bättre motionsform för mig. Så då får jag göra det för att liksom, man måste göra någon form av motion för att må bra för hälsans skull. Och då gör jag, alltså då går jag hellre till gymmet och styrketränar, även fast jag tycker det är skittråkigt. Jag går hellre dit och gör det än att gå på promenader varje dag och ha ont i ryggen sen. Och jag har också fått lite så här frågor typ hur man håller uppe motivationen, och helt ärligt, jag har ingen motivation. Den enda anledningen till att jag går dit är för att Sebbe går dit och då följer jag med. Så min motivation är väl typ att jag följer med honom. Ja, så får vi se lite hur vi gör senare, om vi fortsätter med 5 dagar i veckan. Vi kanske gör det. Vi får se. Jag tycker också så att man får lite så anpassa sig också ut efter vad man, allt annat man gör. Om man liksom inte har tid någon vecka att gå dit 5 dagar, så är det liksom, då går det bra med 3. Selma har somnat här i soffan hos mig. Men nu så ska jag faktiskt ta och gå och lägga mig. Jag hoppas ni har tyckt om vloggen. Vi ses imorgon igen. Hejdå.